God morgon mina vänner. Oj, ni ser jätteskitiga ut. Så kanske. Hoppas att det ser bra ut. Idag är det lördag. Klockan är 7:20. Jag har varit vaken sedan 6 som vanligt. Skalman ni vet. Ät och sovklocka internt. Jag behöver liksom ingen fysisk klocka utan jag bara har den i min kropp. Jag är jätteglad att det är helg. Som ni märkte i min förra vlogg så var jag liksom inte riktigt på topp. Men jag berättade liksom inte för mycket. Eller jag berättade inte så mycket för er då. Vad det var som gjorde att jag kände mig lite låg. Så jag tänker att jag bara. Alltså jag har redan berättat på Instagram. Så för er som följer mig där. Så vet ni redan detta. Och jag orkar liksom inte bli ledsen. Så jag. Ja, jag vill inte göra någon gråtvideo. Så jag kommer bara säga vad det är som har hänt. Den här killen som jag har dejtat nu ett tag. Och som jag blev kär i. Han. Har dumpat mig. I senaste vloggen så var det liksom på G. Alltså då visste inte jag om han hade ghostat mig. Han hade liksom typ slutat svara mig. Och jag ringde och smsade och han hörde inte av sig. Och sen så dumpade han mig. Och liksom med respekt för honom. Jag kommer inte berätta liksom så mycket bakgrund till det. Eller vad han skriver. Alltså jag förstår att ni blir nyfikna. Vad är det som har hänt? Men jag vill inte berätta så mycket. Men jag kan bara säga att det kom från ingenstans. Eller jag var verkligen inte beredd på det. Vi har knappt pratat utan han bara skickade ett sms och sen och avslutade saker typ. Så det känns ju för jävligt. Jag har varit skitledsen hela veckan. Gråtit. Knappt kunnat jobba. Och ja, det har känts för jävligt. Och jag känner, ja, ni vet, nu har jag märkt på mig hur glad jag har varit och hur bra det har känts. Och så, ni vet, när det bara krossas från en dag till en annan. Det är så sjukt liksom hur... Ja, och jag känner att jag bara vill berätta det här nu i början av videon. Idag känns det okej. Jag liksom känner mig inte helt på topp. Jag tror ändå att det blir bra att vlogga och försöka sysselsätta mig med något. Och inte bara sitta här och känna mig ledsen. Även om man verkligen får det. Men jag har varit så ledsen hela veckan och mått så dåligt. Och liksom ifrågasatt allt. Ifrågasatt hela min person. Ni vet ju hur det blir i sådana här tillfällen. Att så här, vad har jag gjort fel? Vad är det för fel på mig? Vad är det som... Då vet ni. Idag i alla fall. Lördag som sagt. Jag håller just nu bara på att kolla på Love Island UK. Jag kollar liksom inte Love Island Sverige. Men Love Island UK älskar jag. Och om ett par timmar så ska jag träffa min vän Amanda. Vi gjorde de här planerna för ett par veckor sedan och hon frågade mig, känner du fortfarande för att ses? Och tänkte jag, ja alltså det är nog bra för mig att komma ut ur lägenheten och umgås med en kompis. Ja, och inte bara vara ensam hela helgen och vara ledsen. Så att vi ska åka på en liten roadtrip faktiskt. Eller roadtrip, men alltså jag nämnde för Amanda att jag vill ju ha gardiner, jag vet inte vad jag ska ha och så... Sa hon att hon har varit på något tyglager. Typ utanför Borås. Alltså jag har ingen aning. Vad hette det nu? Fritzla tyglager. Ja, ingen aning. Några av er kanske känner igen det. Så att, alltså, bara få hitta på någonting och komma iväg. Så ska vi åka till ett tyglager och typ kolla på inredning. Gardiner, kuddar, filtar, jag vet inte. Jag bara tänker att det blir mysigt. Och så kanske vi käkar någon god lunch någonstans. Få lite kvalitetstid. Så det är väl min enda plan idag. Så att vlogga och åka till ett tyglager. Så att jag ska liksom fixa mig lite grann. Jag tänker jag ska sminka mig och sådär. Det är ganska kallt ute. Alltså det är typ -3. Men det är en solig dag. Så det är ju trevligt i alla fall. Blå himmel. Men så jag tänker att jag fortsätter kolla på Love Island. Och sminka mig helt enkelt. Jag känner mig ganska sliten faktiskt. Så att... Lite concealer på detta. Så ska jag nog vara fit for fight. Tror ni att jag kan bära både spegel, smink och sminkborstar? Liksom så här jag sitter varje morgon. Min setup. Sminket är på väg. Jag har gjort basen och ögonbrynen och så. Men jag tänkte att ni kanske vill se hur jag brukar sminka mina ögon. Jag gör ju på väldigt många olika sätt. Det är ju oftast inte att jag gör exakt samma varje dag. Men jag har liksom en sminkning som jag gör så här som... Typ, när jag, som idag. Jag ska inte vara på liksom fest. Men jag ska inte till jobbet. Så jag vill ha en fin vardagssminkning. Men som ändå är lite extra typ. Alltså jag har ju väldigt mycket ögonskuggor. Men nu för tiden så blir det ju mest att jag använder de här två. Det här... är en egen palett jag har satt ihop i en sån här Z-palett. Alltså ni som
Ni som också hängde på YouTube för så 7-8 år sedan, 10 år sedan är det snart kanske till och med, och följde alla makeup gurus som jag också gjorde, så vet ni säkert, det här är ju från Makeup Geek. Jag vet inte ens om det finns kvar fortfarande, men här har jag lite blandade, både från Makeup Geek och MAC. Så här har jag bara satt upp lite så neutrala som jag använder ofta. Och sen har jag den här från Gloss Gods som Brow Felicia, ni vet om ni följer henne på Instagram. Hon har gjort den tillsammans med dem som också har, som är lite mer ja, skimriga. Och sen den rosa, den använder jag inte så ofta som ni kanske förstår till vardags. Men ändå såna enkla ögonskuggor, ni vet, som man bara kan ta över hela locket och så händer det någonting. Men idag tänkte jag göra en sminkning som jag gör. Då använder jag liksom brun kajal och gör typ en eyeliner med, men suddar ut med ögonskugga. Så det tänkte jag göra. Det här är mina vanligaste sminkborstar. En stor fluffig. Den här är från Sigma. Och sen har jag en annan blending brush från MAC. Gud, det är så svårt när mitt ansikte tar fokuset hela tiden. Den här är också från MAC. Den här är Sigma tror jag. Och den här är MAC. Och jag har liksom inte så här, exakt de här färgerna använder jag varje gång. Men om vi ska använda den här då. Ni ser, den här är väldigt välanvänd. Men en matt, beige ögonskugga som jag bara tar i globlinjen så här. Bara jätteslarvigt. Bara får börja få en liten skelar eller? Så. Och sen brukar jag ta en lite mörkare. Och då tar jag den här lite mindre blending brushen. Och så tar jag den här som är lite, oj, lite mörkare. Och så tar jag den bara, inte över ett lika stort område, men i globlinjen. Så har vi någon liten start här. Och ni vet vad tricket är, det är liksom att blända och blända tills man avlider. Så att det smälter ihop fint. Jag tror att det får räcka i globlinjen. Frågan är om vi ska ha något matt på locket eller något lite skimrande för att spicea things up. Vi kanske tar något lite skimrande då. Och då har jag en lite mer platt borste då. Och så tar jag den här är ju känd från MAC. All That Glitters. Ni som vet, ni vet. Som liksom är glittrig fast det är inte too much. Bara en liten hint av shine, förstår ni? Att inte jag blev makeup guru på YouTube. Jag är så bra på att förklara. Och vad tror ni vi gör sen? Blender. Då tar vi bara den första ögonskuggan ner på den här fluffiga. Bara för att det inte ska vara någonting. Några hårda kanter. Så. Sen, då kommer ju det här lilla tricket jag brukar göra. Och det är att jag tar en brun kajal. Alltså jag gillar att typ inget av mitt smink har några namn kvar. Men det här är från Urban Decay. Och om jag inte minns helt fel så heter den här Corrupt. Det är så en mörk brun kajalpenna. Och tycker man att det är svårt med eyeliner och sånt så är det här också jättebra. För att det är inte lika vanskligt liksom. Eller det är inte lika lätt att det blir fel som en, vet, en svart liquid eyeliner. Det är lite klurigt ibland. Så att då rekommenderar jag att göra på det här sättet istället. Och då tar jag bara den här bruna kajalen. Och smudgar lite så här på fransraden. Och det här behöver liksom inte vara noggrant, för vi ska ju sudda ut det här med ögonskugga och liksom. Och det brukar jag inte ta hela vägen in utan kanske så 2/3 in på ögat eller något. Nu måste jag bara kolla lite mer noggrant här. Så typ. Och sen så drar jag ut den lite grann. Och som sagt, det här behöver inte heller vara noga, för vi ska ändå liksom sudda ut det. Typ så. Man skulle bara kunna ha det så här, men jag gillar att sudda till det lite. Och då använder jag en sån här pensel som är liksom rak och hård. Ja. Så tar jag en mörkbrun matt skugga och så tar vi lite på penseln och så liksom drar man den på samma ställe som man har dragit kajalen och liksom suddar ut helt enkelt. Så att den blir lite softare och mjukare. Då kan man ju dra ut den så långt som man känner för. Där börjar jag nog känna mig ganska nöjd. Så ser ni att det ger ändå lite en markering på ögat, men det är inte too much.
Ska bara göra färdigt. Återkommer. Så, då är båda ögonen färdiga. Och mascara på. Jag har inte fixat mitt hår och jag sitter i pyjamas. Men ni ser, alltså en inte too much sminkning, men som ändå ger lite extra. Nu har inget läppstift dock, men. Och jag tänker liksom att det är inte så viktigt att ni använder exakt de ögonskuggorna som jag har, utan det här kan vi verkligen göra med vilka beige, bruna ögonskuggor som helst, eller kajal. Så att, jag ber om ursäkt för röran. Jag vet inte hur mycket ni ser, men jag bestämmer mig för att slänga in, alltså ta tag i tvätten här. Och slänga in en tvätt under tiden som jag är borta. Men här är dagens outfit i alla fall. Den här nya gröna overshirten från Gina. Och så bara mina svarta Levi's och en vit tisha. Och sneakers till, tänker jag. Så det är dagens outfit. Tvätten är igång, diskmaskinen är igång. Jag kom på att om jag får för mig att köpa gardiner så behöver jag ju mäta lite grann. Det som är dumt är, eller de har ju varit så snälla här i lägenheten och satt upp fästen så att man kan bara sätta upp en stång. Men de är ju inte uppe i taket. Man vill ju inte ha sina gardiner så långt ner nu för tiden. Nej. Och det är därför jag liksom inte har satt upp något, för att då behöver jag ju borra här. Jag tänker att det jag ska fokusera på idag om jag ska köpa någonting, det är till det lilla fönstret i köket. Och nu är det ju risk för lite motljus här, men det får ni leva med. Här är det ingen mening att ha någonting på den här, för här är det i princip ingen vägg. Alltså det kommer ju att vara jobbigt för kylen och så. Och det känns ju konstigt att bara ha en längd på ena sidan. Så jag tror att här skulle passa bra att ha en, liksom, en sån här hissgardin typ. Och då tänker jag att det funkar att använda de här fästena, för den vill man ju inte ha ända upp i taket. Så jag tänker eventuellt att jag idag då köper en gardinstång och kunna sätta de här fästena och en hissgardin. Kanske typ så beige linne. Eller? Ja. Jag tänker att jag mäter det här fönstret i alla fall och typ fästena. Ja, vi talar bara bredden först. 114. Okej, och längden då? 154. Varje gång jag ställer mig på en stol så tänker jag, nu kommer jag ramla och dö och ingen kommer hitta mig. 128. Ja. Nu måste jag gå, men alltså, ni vet det nya läppstiftet som jag visade i min förra vlogg, tror jag. Alltså det har typ varit borta nu, sen dess, sen jag köpte det. Och jag känner, hur kan jag köpa ett läppstift som är ganska dyrt, eller ja. Ändå kostar lite. Och tappa bort det direkt. Alltså jag var så trött på mig själv. Kollat alla väskor. Och jag trodde att jag hade kollat alla jackor. Och nu så kände jag, gud vad jag skulle vilja ha det här läppstiftet på mig idag. Så tänkte jag, okej, jag ger det en sista chans. Så jag kollade alla jackfickor här i hallen. Och den absolut sista jacka jag kollade i, som jag inte ens tänkte på att jag hade använt. Där låg det. Yes! Men nu måste jag dra till bussen och möta upp Mandis. Mandis framme i Fritzla. Jag tyckte jag kört fel på vägen. Ja, vi körde lite fel, men det gick ju bra ändå. Är det här där var det? Ja. Ingång, man bara, ja, jo. Jag tror det i alla fall. Jag tror det är här vi går in. Välkommen in. Tackar. Oj. Jag köpte ju nya handdukar på H&M Home. Oj, gjorde du? Ja. Så tyckte att jag förtjänar det. Som vanligt, exakt. Blå eller brun kanske. Så vi har gjort såna gambas. Du vet. Har ni gjort det själva? Ja. Oj, alltså ni är så påhittiga. Ja. Du vill ha en ny lampa. Var ska du ha den då? I vardagsrummet. Ja, tror det. Alltså egentligen vill jag ha en big lampa. Mm. Oj, kolla de här, Mandis.
drink. Ja, gärna. Hemma igen. Och pyjamas på direkt. Jag behöver inte ens säga det längre. Klockan är 5:20. Så dagen gick så snabbt. Den bara försvann. Men det var ett jättemysigt dag med Amanda. Så vi var ju på Fritzlas. Alltså jag vill säga Fritzel hela tiden. Förlåt. Fritzla tyglager. Jag köpte lite grejer. Så jag ska visa er det. Denna videos hal. Jag gör ju en hal i varenda video nu för tiden. Sen var vi lite snabbt på ICA här nu bara innan vi sa hejdå. För att Amanda skulle handla lite hem och då passade jag också på att handla lite. Köpte en ny, alltså en nyhet från Ramlösa. Hallon äpple. Och jag tog precis en liten klunk här och den var svingod. Måste dricka lite till. Jättegod. Och sen när jag var på ICA så blev jag lite sugen på fruktsallad igen. Så att jag köpte lite frukt i form av ananas, äpple, apelsin, jordgubbar som var på extrapris. Och sen har jag redan banan här hemma. Så att det blir en liten fruktsallad ikväll. Och det är ju snart påsk. Mandelägg. Gula tulpaner. Alltså jag sa det till Amanda att jag, alltså ni, och ni känner ju mig. Alltså jag är inte så pyntig av mig. Det vill säga, jag brukar inte julpynta eller, alltså jag har inget påskpynt liksom. Men i år började jag känna, gud det kanske är första året som jag ska påskpynta lite grann. Så att jag gick och spanade inne på ICA så här. Jag ska köpa en liten höna eller hare eller, ja. Jag vet inte, det blev inget. Men jag sträckte mig i alla fall till gula tulpaner. Så de ska jag sätta i vatten. De andelägger då. Det var så påskig som jag blev denna gång. Så, jag har slicat dem. Oj. En var väldigt kort. Ja, alltså det piggar ju upp lite i alla fall. Fruktsalladen blir nog lite senare. För vi åt ganska sen lunch idag så att det får bli kvällens gött eller gött. Då ska jag visa er vad jag köpte. Alltså det blev inte så mycket men jag tänker att ni säkert vill se det jag köpte. Det som vi egentligen typ åkte dit för som jag nämnde förut var ju gardiner. Och det blev faktiskt lite köp med Amanda som hjälp och smakråd. Så jag köpte vita gardiner som jag tänker ha här i vardagsrummet. På de stora fönstren. Jag var ju inne på typ beige eller så. Men jag och Amanda kom väl fram till att det kanske var lite väl mycket bärst. Alltså, soffan och mattan och väggarna. Och det kan ju skära sig om man har lite otur. Och då blir det så här 50 nyanser av bärst liksom. Vi pratade om kanske brunt. Men jag kände att det var ett säkrare kort med vita. Så att det är liksom vita, ja, typ linne. Det är inte linne, men linneliknande material. Som är ganska skira liksom. Och jag köpte även ett par gardiner till köket. Och då blev det såna här, alltså jag kallar det hissgardiner, men jag tror inte att det är det. Knythisskappa. Ja, det är typ samma. Och där körde jag faktiskt på beige, för att då tänkte jag att det skulle, ja, inte missmatcha lika mycket där borta. Och hade jag tagit vita i köket så hade det nog blivit lite tråkigt, eftersom kylskåpet och skåpluckorna och alla vitvaror så är vita. Så där körde jag på beige. Så jag tror att det blir bra. Men gardinstång och skenor och sånt får bli ett senare projekt. Och det sista jag köpte var ett fat. För att jag fick ju ett liknande fat, alltså ett i samma serie från Amanda och Johanna när jag i inflyttningspresent. Men det var liksom långsmalt och avlångt. Alltså ovalt. Och då hittade jag samma serie där och tänkte att det kunde vara kul att ha ett till fat fast runt. Så typ, nu när jag ska ge fruktsallad eller, ja, när man bara ska servera något. Så det var mina köp.
Och jag känner mig nöjd, nöjd, nöjd. Men nu har jag ju shoppat väldigt mycket det senaste till hemmet här. Och kläder och allt möjligt. Så det kan gå, så det kan gå. Så nu får jag nog chilla lite med shoppingen ett tag. Och nu är jag faktiskt lite trött efter den här dagen. Men det har ju varit jättemysigt som sagt. Men ni vet när man bara kommer hem och varit borta hela dagen och... Ja. Så jag ska bara slå mig ner här i soffan ett slag. Kanske näpa lite eller bara så. Kolla på någonting. Alltså jag är så frusen. Det är kallt. Oj. Vilken liten söt nos. Ja. Jag håller ju på att tvätta som sagt. Jag har sagt det va. Och nu har jag tvättat alla mina nya handdukar. Och nu är de helt varma. Från torktumlaren. Alltså det här. Oh. Det här är trygghet. Det här är kärlek. Det här är värme. Och nu när jag är så kall också. Varma, nya, rena handdukar från torktumlaren. Alltså, säg mig, finns det något bättre? Och de är så stora! Så nu säger vi hej då. Hur många gånger har ni sett de här handdukarna i mina vloggar? På mitt huvud, som en liten handduksturban. Alltså, jag kommer självklart inte slänga de här. För de är fortfarande, ja, funkar fortfarande och bra att ha extra, ni vet. Men det här blir mina main towels. Så nu hänger vi upp en här. Och nu har jag satt på ugnen också för jag tänker att jag ska laga middag. Och jag har tänkt att jag ska göra något enkelt bara. Jag har majskolv. Så majskolv och så har jag lite pommes vet jag. I frysen. Och kycklingklubbor. Så jag tänker att det får bli en sån enkel middag idag. Och när jag har lagat maten så tror jag att jag äntligen... Ska börja kolla på säsong 3 av The Mandalorian. Jag är typ sugen på att se om från början. Bara för att första säsongen var så jävla bra. Men det kommer ju ta ett jäkla tag. Så att... nej, det blir nog säsong 3 av The Mandalorian ikväll. Här är då kvällens middag. Pommes, färdiga kycklingklubbor och en majskolv. Alltså varför känner jag mig som en bachelor? Alltså då menar jag en ensam kille. Alltså, en ensam singelkille som så ska äta middag och kolla på The Mandalorian och dricka cola. Alltså, men jag är nöjd så jag menar jag klagar inte men jag bara kände nu. Ja, skitsamma. Det är gott så då åker den in i typ 20 minutes. Medan vi väntar på maten så tänkte jag packa upp de här. Alltså i min förra vlogg så visade jag att jag köpte såna här förvaringslådor från Ikea. Skubb som jag ska ha under sängen. För alla mina jäkla hoodies och tjocktröjor. För de tar för mycket plats. Alltså och jag tänkte att jag skulle rearrange och det skulle lösa sig men jag har gett upp. Just det. Fäll ut sidorna. En. Två. Okej. Okay. Då ska jag hämta alla mina tjocktröjor. Hjälp. Jag får nog lägga det här på sängen. Och vika in i sovrummet. Första lådan. Idiot jag är. Här bara antog jag att det här skulle gå in under min säng. Alltså jag hade inte ens tanke på att mäta höjden på den här. Nej. Fy fan vad dum i huvudet. Vad gör jag nu då? Nej men då pausar vi det här. Vi bara äter middag och sen försöker lista ut ett annat sätt. Oh my god, det funkar. Alltså den här precis när jag står här och säger att jag är ett dumhuvud, jag stänger av kameran och ska bara flytta på ringlighten så åker hela kameran av stativet.
Men den verkar funka. Oh my god. Det här har ju redan hänt en gång förut, minns ni? Hallå. Nej! Oh my god, min kamera! Fuck! När jag tappade kameran, då var dock objektivet utfällt. Så då blev det snett. Men nu verkar det ha klarat sig, hoppas jag. Åh, ångesten! Nu får jag liksom svettattack. Gud, jag behöver nog middag. Paus, paus, paus. Här är då min killmåltid. Men, jävligt gott. Och sen cola. Jag trodde att kameran var okej. Och den funkar okej om jag inte rör på den så mycket. Men hela objektivet är nu löst. Så om jag typ vinklar kameran så åker det ut. Helt och hållet alltså. Och jag försökte, alltså jag vågar inte ens lyfta upp kameran nu. Eller vågar jag det? Åh, fuck. Jag vill svära så mycket. Men jag ska bespara er. Och stänga av den här. Förlåt lilla kameran. Jag tror kanske att det är lugnt med kameran. Men jag vågar inte hoppas på för mycket. Jag har slängt ihop lite fruktsallad. Så det får bli lite kvällsmål här. Alltså, hur gott. Så, med den lilla fruktskålen är det dags att säga adjö. För den här vloggen. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här vloggen. Och för att du har kollat hela vägen till slutet. Lämna gärna en kommentar, en like, prenumerera. Supporta mig gärna, tack. För att jag lägger ut varje söndag. En puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hej då!